Jag trodde inte jag skulle kunna spela det idag, men tydligen så visade det sig att Operation Outbreak faktiskt drog igång idag trots allt. Så det här kommer bli nice. Jag ska bara uppdatera allting på sociala medier så kör vi igång omedelbart. Så, då är vi klar. Outbreak is an exclusive, limited out co-op event that pits three operators in one of three missions to gain the upper hand against dangerous monsters threatening a small town in New Mexico. Play... Jaha, tydligen så hade... Ah, man måste trycka där. Still cool, ain't we? Yep. And if they're asymptomatic, no, absolutely not. You start housing patients who look healthy at the Civic Center, you're gonna break quarantine. Help me. Boyd? Oh my God. No, don't touch him. De var verkligen produktiva på 7 dagar. The National Guard's holding position until the army gets here. No, it's worse. Bartlett doesn't come close, Six. Can't even say if it's terrorism or something else. I've got no operational jurisdiction. Get them to let go a little. We're not the enemy here. This isn't terrorism, they still need us. Send Thermite, Doc. And I need one of the Russians. I'll explain later. And Six, send them fast before this all burns down. Okej, så vi kan spela på Normal eller Pandemic och vi kan givetvis titta på de olika videorna igen under Outbreak. Jag tror att vi börjar med Normal helt enkelt så får vi en känsla för det hela. Då får vi helt enkelt se hur lång tid det tar för oss att få en match. Jag tror inte det kommer ta lång tid för oss att få en match. Nej, vi fick en match relativt fort. Sierra Paradise Part 1. Hello guys! Chunka i min! Chunka i min! Praise the Lord! Får se Claymore eller Stun Grenades. Vi behöver mer stopping power här. Jag tror att vi kör hans K-pist helt enkelt. De tänker köra Lion, de tänker köra Finka, jag tänker köra The Lord. Jag tänker inte riskera att bli teamkillad över att välja någon av de nya operatörerna. Istället så kommer jag köra Operation Outbreak med de gamla operatörerna. Confirmed. Find those weak points and set the charges. Be prepared for heavy resistance. The Lord is ready. I don't see any signs of patrol. Ash,
They will find us soon enough. Glory to the Lord! Fan, det här är lite över förväntan. De har gjort ett rätt okej jobb med det här. Jag är inte för hela grejen med zombies i Rainbow Six Siege. Det vill jag bara ha sagt. Men om det här är priset jag måste betala för att få ett till co-op eller single player läge med cutscenes med operatörerna och allting sånt. Fine, jag kan betala det priset. Okej, okay, han scannar. Massor av fiender. Mål bekämpad. Det var en där inne. Rätt övertygad om det. Laddar om. Bomber bekämpade. Övervåningen. Oh crap. Många kontakter i området. Behind us. Laddar om. Där har vi några. Vi tog några av dem. Vi fortsätter. Någon ropar någonting. Undrar om det är en överlevande. Okej, okay, spräng kommer. Vi får se om vi behöver skydda dem nu. Någon blev tydligen disconnectad. Hold up. I've got heat signatures moving in fast. Hostiles en route. Protect the charge. The Lord will defend the charge. De kommer nära. Där fick de. Då skyddar de. Pistol! Laddar om. Alltså det är ju inte enkelt. Vi har blivit tillfångatagna i någonting. Vi är fast. Ah. Laddar om! Ah fan, vi är nere. Inte bra. Och det är killen med scan, inte tjejen med droger, så... Vi får se om han överlever det hela. Hoppningsvis gör han det, och vi... Yes. Thank you. Target Alpha destroyed. Clear the area before proceeding. De är bekämpade. Bra. Refill gadgets. Det borde finnas en refill. Ja, yep, där hade vi. Refill health. Bra. Refill ammo. Vi
vi behöva. Granat! Aj! Det här gjorde ont. Och vi är ner igen. Fan också. Jag behöver lära mig skjuta fortare. Jag behöver skjuta betydligt fortare. Thank you. Chunka är så stor så att han trycker iväg två samtidigt. Ah, fan också. Jag blev dödad av en Apex. Åh, titta, det finns till och med en cutscene för det. En högst otrevlig cutscene bör jag kanske tillägga. Vi hoppar ut och hittar ett nytt lag. Och då får vi helt enkelt trycka på det där igen. Outbreak, normal, pandemic. Nice. Och vi spelar med Undertaker och annan karta också. Vi spelar med Undertaker och Alla Dien Master. Kanske annan operatör nu. Ying, Bak. Ja, Ash valdes redan. Någon annan valde Finka. Det känns som att jag borde spela Dock i sådana fall. Vi kan ta MP5-man. MP5-man är ett gammalt hederligt anti-zombie-vapen. Så vi kör med Red Dot istället. Så kör vi Flash Hider. Vi kan till och med sätta på Suppressor på den i sådana fall. Jag visste en mindre skada, men så får se smoke grenade, impact grenade, impact grenade låter bra. Confirm loadout, så. Spelar vi Dock. Hjälper folk att komma upp. Han ser ut som en otrevlig typ. You'll be taking a shortcut through Patient Zero's basement. But first, you're gonna need those custom explosives. You have a strategy in mind? To your location. Ah, det här jägen vill tydligen köra lite mer taktiskt. I can get behind that. Måltavlor i området. Det var nog lite tidigt att göra det om jag får vara sådan. I'm reloading! Behind us! Tangos, behind us! Mål bekämpat. Det krävs mer ammunition per skott att med det här vapnet eftersom antingen för att det är MP5 eller för att ljuddämpa, men Chunka kände som han kunde plocka ner fienden snabbare än vad vi kunde göra med den här. Men med dock kan vi hela folk och det tror jag kommer vara mycket värdefullt om jag ska vara helt ärlig. Om inte annat bara för att hela oss själva. Då täcker vi rygg. Åh, vi får Fermite Chargers. Vad snällt av Fermite. Good. You've got the breaching charge. Your next rally point is Patient Zero's house. Keep moving. I'll cover behind us. Swapping. Good
Jag måste faktiskt säga att jag gillar det med Outbreak än så länge, att man måste täcka de olika vinklarna. Alltså det räcker inte för oss att bara... Det räcker inte bara att kolla åt ett håll, utan... Man måste kolla åt... Oh fuck, jag stod så nära in. Oh helvete! Det är den jäveln. Två bekämpade. Jag måste faktiskt säga att Rainbow Six-formatet funkar rätt okej med... Åh helvete, han är på väg mot mig! Hit the back, hit the back! One of us needs to decoy him, the other one needs to hit his back. I got him! Fyll han med bly! Ah fan, vi får använda det där på oss själva. Fan, slut på ammunition till MP5-an. Det här är inte bra alltså. Jag kan inte träffa skiten. I got him distracted. Keep hitting him! Fan! Jag kan inte plocka upp mig själv nu. Thank you. Vi börjar få slut på ammunition den här saken också. Två mag kvar. Fan, vi är helt slut. Out of ammo. I'm gonna go and get more. Det borde gå i alla fall. Ja, fan också, där har vi en till. Bra, där fick vi ammunition. Laddar om MP5-an. Vi fick honom. No enemy movement on your position. Keep going. Sluta ljug för oss, Fermite. Vi hade lite väl mycket där. Laddar om pistolen. Nice. Bra, då borde vi kunna stänga dörren här. Oh! Sorry. Come on. We've got a job to do. Oh great. The operator can teleport as well, as if it wasn't the OP enough. You're almost to Patient Zero's house. Släcker lampan. Vi går tyst. Ta terräng! Oh fuck. Granat.
Oh, crap. Målbekämpade. Bra jobbat. Laddar om. Det finns hälsa här inne. Jag ska faktiskt vara lite cheaty och plocka den åt mig själv. Påfyllning av granater där framme, påfyllning av ammunition där framme, rätt okej. Jag skulle säga så här att min åsikt om MP5 är att den visserligen är stabil och bra, men mot de här fienderna så gör den inte tillräckligt mycket skada. Det är nästan så att jag borde kört P90 istället. Ja, oh, great. Det verkar som patient Zero är någon slags conspiracy kook. Jag menar, varför annars har man elektriska stängsel och väntar i Texas, eller hur? That'll do it. Continue your approach. Breachers! Neutralize the hostile. Åh, fan, inte en Apex till. Fan också. Retirerar. Hostiles eliminated. Apex bekämpad. Resupply klar. Bra. Jag låter dem stänga dörren den här gången. We're lucky he was a recluse. Otherwise the infection would have spread a lot further. That's patient Zero's house. Sweep the area before breaching the basement door. There have been enough surprises. Breach, bang and clear. Breach, bang and clear. Är det bara jag, eller är de betydligt mindre aggressiva om man går in tyst? För alltså, jag har skjutit några som var inte aggressiva. Och då var det betydligt lättare, men så fort man gick... Oh, yippee. Haha! Thermite flooding the thermite charges! Okej, barrikader. Ja. Ah, jag hade inga barrikader på mig. Det går fortare att barrikadera här än vad det gör i... Och så kör vi en barrikad på det här fönstret. Jag är Overwatch från andra våningen. Laddar om. Jag måste barrikadera här uppe. Jag måste se till så att de inte smygs upp på mig också. Jag är beredd på de här två fönstren. Ja, vänta. Fan, de kommer upp här också. Bekämpad. De är intelligenta i alla fall. Täcker!
lab. Wait. Hold up. Ja, inte fler av de jävlarna. Ladda om. Skott kommer. Barrikaderar. Barrikad är klar. Vi vill få dem igenom våra kill zones. Bekämpad. Klar. Det är viktigt att fienden måste kämpa sig genom barrikader så att vi kan hålla tillbaka dem om det skulle vara nödvändigt. Vi vill att de ska komma genom ett fåtal ställen. Inte att de ska komma genom varenda jävla hål som finns öppet i hela huset. Uppfattat, vi tar några mag. Gadgets är fulla. Apex down, Apex down. All right, area's clear. That tunnel will get you into the heart of the junkyard where this all started. Take some mags. Breach, bang, clear. Inte illa alltså. Som sagt, jag tycker inte zombie-alien-theme har jag tycker inte zombies och aliens har en roll i Rainbow Six. Ah, ja, jag får lämna mina klagomål bakom mig just nu, därför att just nu behöver vi bekämpa fienden. Dock verkar vara en riktigt jäkla bra operatör för det här game-modet i alla fall. Jag borde kört hans hagelgevär eller P90. MP5 är visserligen en stabil skytteplattform, men jag skulle inte säga att det är det bästa vapnet att använda i just det här fallet, om jag ska vara helt ärlig. Å andra sidan, det här är väldigt mycket Left 4 Dead också. Jag tycker faktiskt om Left 4 Dead, men det går inte riktigt att förneka att det hela känns väldigt mycket som Left 4 Dead. Som sagt, inte ett problem. Jag tycker om Left 4 Dead och jag tycker om Siege. Kombinationen är fantastisk. Jag menar, det hade inte funkat som ett spin-off-spel. Hade det varit ett spin-off-spel hade det varit tråkigt. Men som tidsbegränsat event så är det här faktiskt riktigt bra. Det är jag den första att erkänna. Framförallt så är det kul att se de operatörerna man känner och applicera deras gadgets i nya situationer. Där har vi den jäveln. Vi får täcka Ashs rygg. Jag skulle gissa att Doc börjar få lite ont i armen av alla omladdningar, och jag undrar egentligen hur många
MP5-magasin han stoppade med sig, men å andra sidan att ta med sig många MP5-magasin är inte en svår sak. När jag spelade Airsoft en gång i tiden så körde jag en gång med 12 stycken standard mag. Och det innebär 30 skott per magasin. Ja, tydligen är det lite Payday 2 också med tanke på att... Laddar om MP5-an. Generators up and running again. Tur att Graalen kommer ihåg vilka instruktioner den fick innan generatorn krangled. Bekämpad. Not one of these guys again. You know the drill, distract him and aim for the back. Vi behöver sikta in oss på den där jäveln. Oh fuck! Vi ger oss själva lite first aid. Fan! Not down. Okay. Time to head on in. Han är nere. Bra jobbat. Well done, people. There's a story here. But do we want to know what it says? We need to be careful, too. Reloading! Cover me! Blowout kids here. The miracle of modern medicine. Talk about stopping power. All right, vi har laddat om. Alltid nice igen. All right, let's go. Bon. Framåt vi går. There it is, the epicenter of this whole nightmare. Secure the capsule. Laddar om. The roaches are closing the noose on your location. So we've got one shot at this and one shot only. Plant 3 explosive charges at the designated anchor point so Jaeger can exfil the package. Wee, Jaeger. Yay for Jaeger. Yay for Jaeger. All right, vi behöver sätta ner lite explosiva varor. Jag hoppas dock inte ha någonting emot att spränga saker i luften. Explosives planted. Last charge in place, and you've got a massive inbound swarming your location. Uppfattat. Det här tar vi hand om. Vi borde barrikadera så mycket som möjligt. Fan, vi kan inte barrikadera det här. Men vad fan då? Lämna dem i fred! Jag hinner nästan inte sikta, så att det är bara att skjuta från höften. Explosives are being attacked.
is under attack. Hostiles incoming. Defend the explosives. They're attacking the charges. Jag försökte träffa honom flera gånger, tydligen så gick det inte av någon konstig anledning. Sorry, I wasted all my stuff on trying to revive you, sorry. Fall back and protect the last charge. That's it, we're pulling you out. Ah, fan också. Vi misslyckades med det uppdraget också. Vi kom längre än förra gången, men vi misslyckades oavsett. Det är snygga cutscenes när man förlorar i alla fall. Vi fick... Vi kör en vote for retry. Det var kul att spela med de här killarna. Vi kör igen. Den här gången kommer jag nog inte köra dock. Eller i alla fall inte med hans P90. Jag tror att jag kommer växa. Ah, fan också. Tydligen så placerades vi ner vid senaste startdetaljen med de utrustningsattiraljer vi redan hade. Så jag fick således inte något utrymme att byta. Fick ingen möjlighet att byta vapen eller byta outfit eller ens ta av ljuddämparen. Ljuddämparen tyckte jag var nice touch, men just nu så tycker jag bara att jag kunde klara mig utan den. Okej. Fienden kommer över taket. Faller tillbaka. Byt ett lämp 5. Byt ett lämp 5 igen. MP5 är bra på långa avstånd, men som sagt, gör inte riktigt tillräckligt mycket skada. Spräng kommer. Fan! Big fucker on the way! Fan, jag behöver mer ammo. Jag behöver mer ammo nu. Kan inte vänta. Granat! Granat! Ah, fan också, han lyckades snappa till oss rejält. Crane, done. Eliminate the stragglers before proceeding. Ah, tydligen så kan man dessutom köra en emote på hans ryggskada där.
Jag var övertygad om att jag träffade. Bra gjort. The research potential here is astounding. All we need to do is break it free. Ready right, explosives. All right. There it is, the epicenter of this whole nightmare. Secure the capsule. Barricade as much as possible as well. The roads are closing immediately location. So we've got one shot at this and one shot only. Plant three explosive charges at the designated anchor point so Jaeger can exfil the package. Lost. Barricade as many windows as possible. And do so before you plant the charges. Alright, det verkar vara okej så. Spräng kommer! Explosives planted. Last charge in place, and you've got a massive inbound swarming your location. Jag tänker alfa. Fanns det några reinforcements här? Ja, där fanns det. Reinforce kommer. Bra! Reinforce klar. Nu får de komma via an. Jag behöver hämta fler reinforcements. Fan, de lyckas breacha det här. Det är inte bra alls. Fan, de kommer ju överallt ifrån. Var är den jäveln? Vi behöver hela honom. Bra! Jag förväntar mig en av de där stora jävlarna igen. Vi har ju fler roaches att oroas för också. Roaches får man tänka på mina Starcraft 2-dagar alltså. De gräver sig snabbt, tar jävligt mycket skada. Router hette de, inte Roach. I'm on my way, and
The cavalry's close behind. Woohoo! Jäger! Long live Jäger! Verkar som vi plockar upp skiten. Aww, fick inte ens Jäger vara med i en cutscene. Sweet! Det gick ju bra. Vi fick flest kills med 69 kills, 17 assists och 5 connection. Vi får se om det blir keep playing as a team här alltså. Nej, det blev det inte. Jag får helt enkelt fortsätta spela utan dem. Men det var rätt skoj. Vi får se om vi inte kan pröva en av de andra operatörerna nu. Så vi matchmaker, outbreak normal. Vi kan pröva det i ett litet tag till faktiskt. Ta lite längre tid den här gången. Jag har redan preppat alla mina operatörer så... Det är egentligen bara att vänta. Men jag tror faktiskt att det går fort om vi gör så här. Quit matchmaking, play. Och så sen så byter vi till normal igen. Så får vi helt enkelt vänta 15 sekunder. För jag tror faktiskt inte... Precis, det tog faktiskt inte så mycket längre tid än så. Sierra Veterans Wing Part 1. Jag ska försöka vara Ash den här vändan faktiskt. Jag vill väldigt gärna vara Ash. Och det fick vi vara också. Confirm loadout. Vår loadout är helt okej. Och ja, jag förstår att det skulle vara svårt att göra det här game modet med någonting annat än zombies eller aliens. Nu har de ju valt zombies eller monster som är resultatet av aliens typ. Såvida inte man kommer försöka säga att det var ett experiment som gick fel eller motsvarande. Men jag måste fortfarande säga att jag tycker att Rainbow Six ska hålla sig till vad som åtminstone kan tolkas som det realistiska. Dr. McIntosh is holed up in the serology lab, but external comms just went dark. Reach your location ASAP. There are too many unknown variables at work. Fan, jag har AKG-et här. Jag tror inte AKG-et är ett bra sikte att ha på den här mappen om jag ska vara helt ärlig. Faktum är att jag tror att tillsammans med Kafkans bössa så är AKG-et bland det värsta man kan ha på den här kartan. Vi får se hur det går. Sen så kommer det säkert finnas någon som undrar vad fan så, varför i helvete jag kör GT6 med Ash för. Men fördelen med att köra GT6 med Ash i det här fallet heter avstånd. Visserligen har vi glass men det kommer vara betydligt enklare för oss att helt enkelt bara plocka mål på lite mer avstånd med AK:et. Fiender åt alla håll, jag säger det igen, alla håll. Vi pikar. Vi klår dem. Tryck på knappen. I've got multiple hostiles. Reserve on your position. Take them out.
Oh god. Hostiles down. Head for the serology lab. Looters bekämpade. Vi laddar upp. Refill over here. They were waiting for us. It's likely they know where we're going as well. There's no point worrying. We'll find out soon enough if the good doctor is alive. Ta terrain. Oh, titta! Ash har C4, vad nice! Det finns bara ett problem, jag avsåg inte att kasta den. Reloading. Täcker rygg! Mål bekämpat. En av de våra, han är borta. Jag tar över våningen. Swapping bags. Package located. Secure her and prep for exfil. Stabilizing teammate. You made it. Good. Now help me recover my research so we can get the hell out of here. Roach is swarming your way. Protect the doctor at all costs. Barricade everything. Yeah. They're coming. Vi måste plocka så många som möjligt som vi kan. Var är barrikaderna? Vi behöver fler barrikader. Sprängfälla redo. De kommer från alla håll. Riktigt. Jag borde verkligen inte kört avkåket för det här. Det är möjligt att jag är mer träffsäker. Jag behöver inte hälsa, jag behöver ammunition. Som tur är så verkar... Ladda dem. Big dude! Big dude! Yeah, very big dude. Shoot him in the back! Keep him away from the dock. Yeah, take the small ones first though. Shit. Big red thing in the back, just shoot it. Vi har fått lite slut på ammunition här till pistolen. Stay with me.
Det är nästan som man börjar få in vana på den här killen också. Var finns mer pistolammunition? Jag kommer behöva den där fan. Är det någonting man kan lita på så är det att i Texas... Oh, fan också. Finns det någonting man kan lita på så är det att i Texas så finns det oändligt mycket ammunition till en 1911. Fan också. Fan också. Vi behöver få bort. Oh fuck. Vi ska se om vi inte kan plocka en takedown. Nej, det kunde vi inte. Helvete. Jag är nere. Här kommer den jäveln. Fick den! Uppfattat. Laddar om alla vapen. Oj. Den där kanske vi inte ska spränga, nej. Ash. Japp. Nej, Raven, jag vet inte om jag tycker om den tolkningen bättre, om jag ska vara helt ärlig. All right, secure that research, then get Dr. McIntosh to the exfil point. Come on, let's go. Stay close. The voice recognition in this place can be a little finicky. Loading new magazine! Reload! Nästa gång jag spelar det här tänker jag inte ta gisslan, alltså då får någon annan ta den. Eller VIP som är där, då kan vara i det här läget. McIntosh, Helen! Come on! Come on, let's go. Lite imponerande att voice recognition fungerar trots att hon måste vara väldigt stressad och kanske rent av sårad just nu. Grab that jet injector for me. I'll need it to build a prototype vaccine. Okay, good. Det verkar som att det är jag som tar. Taking the hostiles! Okay, stay here. Det verkar som att vi får... Vi fick bank runt. Jag hade hoppats på att få åtminstone plocka Apexen där, men det... Det syns vara lönlöst. Vill du få ammunition? Apex is down. I'll keep you safe.
Lead the way. Alright. Ready to go. Vi behöver hitta research nu, vilket kan vara åt det här hållet. Ja, det här hållet bland andra, eller? Nej. Den där känslan om man inte riktigt vet vart vi ska gå. Den här vägen tydligen. Japp, maternity och radiology. Täcker dig. Spräng kommer. Neutralize all hostiles. Sending the drone out. Enemy located. Där är den jäveln. Jag vill inte ens tänka på hur kaotiskt det här spelläget måste vara med team damage från. Second that. You need this? Helos inbound. With me. All right. Ammo's full. Ammo here. Jag tar hand om eskorten. I'm back in the fight. Ammo crate here. Bra. Stay put and keep your head down. Come on. I'm moving. Move aside, please. I think I may need. We got it. Door's jammed up. And I'm reading a mess of hostiles headed your way. Protect the dock. And be ready to haul ass the moment that door opens. Standing by. Om ni har sett skräckfilmerna så vet ni hur det här kommer att sluta. Det kommer att sluta med att någon tar tag i MacDonald genom dörren. Inte för att jag tror att det faktiskt är vad som kommer att hända, men det är liksom det som känns mest troligt. Spräng kommer. Wow, vi fick 3 pers med granatkastaren. Det är ändå rätt nice. Se på målen lite längre bort helt enkelt. Märkning tar sig under attack. Do it! Close it. I'm inbound to a location. He can teleport, don't worry. Okay. OP operator. Yeah. Fylla på allt. Ah, vi har till och med 2 C4. Jag vet inte vart Glass tog vägen, men vi behöver honom. Reform on me. Shit.
Som sagt, Texas och oändligt med 45 ammunition till 1911. Nice. Det här tar vi hand om. Två magasin kvar. Running low. Just keep punching it. Oh no. I'm gonna put her on the helipad and switch to main rifle. Yeah. Get some help. LZ is compromised. Jaeger, hold position. Clear him out. Apex. Spring kommer! Apex is down! Get in there and bring him home. Nice shooting! Now let's get out of here. GG. Inte illa. Den här gången fick vi inte flest kills dock. Långt ifrån. Våra kära andra personer. Jag tror att jag hinner med en outbreak match till faktiskt innan vi kör nästa vända. Så vi kör en outbreak till, tror jag. Fortfarande på normal, så får det räcka sen. Alltså det här är inte ett spelläge som man ska spela på det här viset, anser jag. Utan det är snarare ett spelläge där man spelar kanske en eller två matcher. Att spela det så här i längden förtar lite skärmen mer. Jag skulle kunna vara back den här gången faktiskt. Jag tror att vi kör back. Canadian Buck, han har AKG på sin bössa, det ska han inte ha. Faktum, vi ska nog sätta ett holografiskt sikte på hans bössa. Sen har han laser, den kan han få behålla. Frag grenades, stun grenades. Sådär ja. Jag måste faktiskt erkänna att jag tycker Lion i det här spelläget inte når upp till sitt fulla potential. Jag hoppas att ni tycker om mitt skin för Buck för den här lilla övningen. I thought they would react to the helicopter, but no, nothing. You want me to run up the front stairs and ring the doorbell? Jag menar, om vi nu ska vara i USA så kanske vi ska ha ett vapen där som är lätt tillgängligt med magasin och ammunition. Jag menar, AR-15 och 556 kan du inte gå fel med i USA. Det finns lite för många AR-15 i USA. Heat signatures moving in fast. Protect the explosives. Jesus. You've got incoming. Barricade. Let's get back to work. Bekämpad. Reload!
Skjuta engagera fienden. Vi tar terräng mot fienden. Fan, inte en av de där jävlarna. Explosives under attack. Där är den jäveln. Glory to the Lord. Vi tänder lampan. Vi har tillräckligt mycket skit för att kunna hantera fienden som kommer från det här hållet i alla fall. Fram tills dess att vi fick slut på ammunition, men vi kan nog plocka en sån där. Kom igen! Vi kan inte barrikadera den här skiten. Oh god no! Inte en av de där jävlarna igen. Vi har ingen ammunition heller, det kan vara en idé att försöka fylla på den. Mer hälsa, mer ammo. Shoot the big guy in the red area in the back. Jäveln vägen. Jag tänker the Lord. Han verkar ha försvunnit eller despawnat eller på annat sätt lämnat oss. Jag ser ingen objective marker över vart vi ska härnäst, så. Jag måste erkänna, det är faktiskt lite läskigare än att faktiskt möta honom, att inte veta var fan han tog vägen. Do you think he despawned or something? Antingen del så är han... Antingen del så... Det är lite intressant, det verkar som att infektionen inte... blommar ut så att säga, utan... Utan det är först när de blir på riktigt hotade som de återfår liksom det stora monsterutseendet. För att innan dess är det bara tydligt att de är infekterade men inte riktigt sjuk. Tydligen måste vi sätta spräng igen. Det kan jag leva med.
Anything missing? Here. Nope. Mycket som möjligt är nu barrikaderat. Här kommer de. Hostiles incoming. Defend the explosives. Stänger av vapenlampan. Här kommer de. Den kommer! Inte så mycket resultat för det dock. Det är fortare att bara skjuta de här jävlarna än att sätta en spränggranat i dem. Alltså är det någonting som jag tycker är lite synd så är det att det inte finns fler operatörer tillgängliga i det här läget. Därför att även om jag förstår deras logik bakom vilka operatörer som skulle vara bra att ha, så känns det som att en av det här lägets, i alla fall för mig, behållningar är att faktiskt testa lite. Liksom, vilka operatörer fungerar för vad, vilka operatörer är bra för vad, liksom, det finns att... Det finns en massa olika möjligheter här. Framförallt undrar jag varför Jäger, eller i och för sig Jäger och Firmite kan man ju förstå, för de är så defensiva, men annars är Jäger framförallt en operatör som jag tror skulle kunna, bara om man ändrade hans ADS lite, skulle fungera bra. Men å andra sidan, han har ju sin lilla cameo som helikopterpilot. Rook förstår jag också varför man inte har tagit med. Har man med Dock så behövs det liksom inte Rook, och dessutom skulle Rooks armor vara lite väl löjlig i sammanhanget. Head to the rally point for extraction. Ammo refilled. Medkit here. Ammo's here. Frost däremot känns som hon skulle kunna klara sig rätt bra i det här läget. Caveira lite mindre. Det är inte så att de här direkt kan bli intervjuade med. Men med tanke på hennes popularitet är jag faktiskt väldigt förvånad av att man inte plockade med Ella eller Sofia. Båda de polska systrarna skulle klara sig väldigt bra i Outbreak. Ella för att hon har så bra vapen, Sofia på grund av hennes mångsidighet. Men å andra sidan, man har ju redan Ash. Nice. The monsters are key players now. Who knew? First, we'll learn about them. 30 seconds out from extraction point. I will... No! Not Jäger! Not Jäger! Losing altitude! Jäger. Respond, damn it. Jäger! Fan också. Inte bra. Vi får hoppas att vi får hoppa och springa Jäger, eller hjälpa Jäger snart.
got a lock on Jaeger's location, but the area is swarming with enemies. Get over there and extract them ASAP. The pilot. If we do, do we get his HK416? You've got hostiles incoming. Clear the area. Ah, oh, inte den här jäveln igen. Jag behöver mer hälsa, känns det som. I'm down. Mycket möjligt. Ah, fan också. Nu fick vi flyga igen. Hold on. Keep moving. Jaeger's counting on you. There are so many of them. This really is an infestation. They didn't send us in. It's not all for nothing. Swapping! Jag måste säga att jag tycker verkligen om Buck i det här spelläget. Gott om ammunition, mycket versatilitet i hur jag kan ta ner fiender. Jag kan enkelt byta mellan hagel och automatkarbin. Jag har granater, det är liksom... Buck är ett, helt klart en av de bästa operatörerna att ha med här. The Lord can teleport. Jag kommer nog inte köta på det där skämtet det första taget. Här kommer de! Jag uppfattar att vi rensar området. Ah, fan också. Granat. Granater. Han är död. That's the last of them. The crash site is just up ahead. I prefer when enemies come to us. At least we're getting some fresh air. Could be worse. Vi behöver fylla på. I'm done, away. Done. That's the crash site. Jaeger's inside. Secure him and prep for evac. Jag tror att hagelgevär kan vara den bättre. Fan, Jäger, ge mig din HK417, 416 nu! Better not have died on me. I'm fine. He looks so I got good, him. Thank God. All right, Hilo's en route for extraction. Keep Jaeger safe until it gets there.
Chunk of turret time! In the name of the Lord! Ah, inte en av de där jävlarna. Jag är nere. Helvete. Inte jägen! Inte jägen! Ah, jag tror att... Oh, Chanka. Chanka blev också träffad. Jag är lite förvånad över att vi klarade oss ifrån det där. Jag är uppe igen. Nice. Men jag får hila mig själv först. Så. Komsi. Ah, fan också. Ah, fan, jag kunde inte plocka, försöka plocka upp honom. Surt som fan alltså. Jag hade hoppats på att vi skulle kunna... Att jag skulle kunna göra det där utan att faktiskt dö själv, men... Bra! Well done. Good work. Ny helikopter. Stand by for debrief. Trevligt, trevligt, trevligt. Och där får det nog räcka lite med Outbreak. För egen del. Vad vi dock kan göra, det är att köpa 4 pack till med Rainbow Six credits eftersom vi fått några gratis. Så kan vi öppna några bara för att avsluta det hela. Vi fick en legendary. The Hem of Rage. Jag kan vet inte hur man uttalar det, men typ sårskorpa eller whatever.
decontamination. Hazmat yellow. Hazmat yellow är rätt okej faktiskt. Passar bra med operatörernas isolation headgear för Ash. Jag hade inte tänkt att öppna alla, utan alltså hazmat yellow för en AK. Decontamination för... nu har jag glömt bort vad hon heter bara för det. Det har varit en lång dag. Toxic grip, nice. Och det var nog allt för den här stunden faktiskt. Jag tror att det får räcka med Outbreak för nu. Jag har spelat Outbreak i 1,5 timme. Det får fan med räcka så. Men jag hoppas att ni har tyckt att upplevelsen har varit någorlunda trevlig. Och att ni har fått en fin överblick om vad Outbreak handlar om. Så jag kommer återvända med mer Rainbow Six i framtiden. Och jag hoppas att ni tittar även då.